Jajamensan gott folk! De här arbetstagarna är definitivt bland det bästa jag vet. Det blir dags för ett nytt avsnitt av Vällingby Centrum bjuder. Nu kör vi! Det som är grejen nu är att du behöver alltså inte betala, för jag gjorde det. Det var ju konstigt, eller? Nej. Ja, det är så här, att vi spelar in ett program som heter Vällingby Centrum bjuder. Aha. Så att Vällingby Centrum har precis bjudit dig på de här varorna. För att vi tycker att det är kul att du kommer hit och vi vill att du ska ha en härlig dag och bli glad. Okej, tack. Känns det bra? Det är bra. Ja. Så att, så bra. Ha en härlig dag. Tack detsamma. Hej då. Hej då. Vällingby Centrum bjuder och Kubus i affären vi är på just nu. Det här är jättehärligt. Och du som är med här, du bara ser helt naturligt ut nu. Ja, visst. Kände helt avslappnad bara. Du är en naturlig inspelningstalang. Ja. Är du ofta här och handlar eller är det samma stället? Nej, det är inte så jätteofta. Det är någon gång i månaden. Ja, men Vällingby Centrum är ju liksom ja, väldigt bra ställe liksom. Ja, jag bor i Vällingby, så det är helt både perfekt. Utomhus och inomhus och liksom, vänlig miljö och funnits sedan 54 och ja, precis. Klassiskt. Ja, det gillar vi faktiskt. Jag ska bara kolla att det funkar. Så att, ja, du tar det här så tar jag det där. Ja. Ja, precis. För att nu har jag pröjsat. Ja. Och du slipper. Ja, är det sant? Ja. Det är ett program som heter Vällingby Centrum bjuder och du är med. Ja, vad trevligt. Fan, då blir jag helt överlyckad. Du blir det? Ja, ja, det är klart. Fan, det var ingen villig jacka där. Nej, det var det inte. Nej, men alltså, vi är på Jonems och det är Vällingby Centrum bjuder. Och du har fått det här. För Vällingby Centrum tycker att det är helt underbart att du är här. Så ofta som det. Och vill att du ska få en härlig dag. Ja, det har jag fått. Jag tackar ödmjukast. Underbart. Ha det bra. Tack. Jonems, Vällingby Centrum bjuder. Super. Tack, tack. Det var ju fantastiskt. Ja, det måste jag säga. Det var helt otroligt. Nu är du glad, va? Ja, verkligen. Tvåmåringar. Ja, fyra tvåmåringar. Det är ju så här, det blir ju som aldrig långtråkigt. Okej. Är den här aktiverad nu, eller? Vad sa du? Är den här aktiverad nu? Nu är den aktiverad. Ja, men det låter någonting, eller? Ja, den ska plinga. Men det låter ju ingenting. Det här var ju tråkigt ljud. Nu är det bara lilla koden där. Ja, just det, precis. Ja, exakt. Ja, kul. Hör du, ha en fortsatt trevlig dag. Det här är Vällingby Centrum bjuder och vi har precis bjudit dig på det här. Så att jag hoppas att du tycker att det är okej. Okay. Det var helt okej. Okay. Det var helt okej. Okay. Ja. Det var en bra lördag. Ja, härlig lördag. Tack snälla. Ja, visst. Ha en fortsatt underbar dag. Vi är på Matvärlden och Vällingby Centrum bjuder. Är det okej med att jag tar kvittot? Det är ett program som heter Vällingby Centrum bjuder. Och det går ut på att vi bjuder för att ni ska bli glada. Blev du glad? Jag var jätteglad. Ja. Tack. Blev inte du glad? Ja, det är gott. Med... För att de bjöd oss på mat. Ja. Ja, vi är på Sushi Kava och Vällingby Centrum bjuder. Ja, schysst. Verkligen nice. Ja, tack. Då kan jag berätta för att det här svepet som jag filmar det är för Vällingby Centrum bjuder. Så att min tanke nu är att jag går och betalar era klippningar så att ni vet det. Så bjuder vi på det. Om det känns okej. Okay. Ja, helt okej. Okay. Det är helt okej, okay, ja. Härligt. Så Vällingby Centrum bjuder. Vi är på Headspot och jag går och betalar. Ha en bra lördag, hörni. Tack tillsammans. Hej, är det Madeleine? Ja, det är Madeleine. Ja, det är din klipptid nu alltså. Ja, nu ska jag klippa. Du, vad härligt. Vi håller på att filma lokalen lite grann idag. Så jag måste bara kolla, eftersom ni kommer kunder, att det är, om det är okej att vi filmar lite grann. Men du, Madeleine, är det okej om jag betalar klippningen? Ja, precis. Ja, men vi kör det är ett program som heter Vällingby Centrum bjuder. Och bara för att du ska tycka att det är en rolig lördag så betalar jag klippningen. Så slipper du. Är det okej? Okay? Vällingby Centrum bjuder. Ha en härlig dag. Hej då. Hej då. Var det på riktigt? Ja. Jag är chockad. Jag kanske inte har täckning heller, men vet. Det kanske ja, vem vet. Ja, det kan jag veta. Det är ett program som heter Vällingby Centrum bjuder det här. Och det innebär att, sådär, som du ser här nu, så betalar jag istället för dig. Jag är stum. Tackar vi så mycket för. Ja, varsågod. Det är ett program som heter Vällingby Centrum bjuder och vi vill gärna bjuda er på det här för att ni ska vara glada. Vi är jätteglada. Tack. Underbart. Ha en härlig dag. Toppen. Detsamma. Tack. Är det mamma som ska betala? Ja, det är jag som betalar. Det är sant. Det är sant. Wow. Så jag har betalat allting på det här.
säker? Ska jag inte swisha till dig? Nej, du ska inte swisha mig. Det här är program som heter Vällingby Centrum bjuder. Men tusen tack. Och vi är på Kubus och Vällingby Centrum bjuder för att du ska bli glad. Tack, tack. Jag är riktigt glad. Varsågod. Tack, tack. Ha det så bra. Detsamma. Tack. Tack, tack. Vad roligt. Det var oväntat faktiskt. Ja, men stackars. Hon har ju förlorat erbjudandet. Ja, jag kan hoppa mer på mina egna pengar. Tusen tack. Det var överraskning faktiskt. Så är du van att vara med på film? Ja, nej. Jag kan ju ta kvittot då. Ja. Som jag betalade. Ja. Ja. Tack så mycket. Det är ett program som heter Vällingby Centrum bjuder. Jaha, okej. Okay. Och det går ut på att jag som Vällingby Centrums representant bjuder folk på saker för att det är roligt. Ja, vad snällt. Tack. Ja, det var väl kul? Ja, tack. Varsågod. Ja, men det var ganska bra ljud. Det är ganska lite mjukare ton på den här tycker jag faktiskt. Väldigt bra. Ja, exakt. Så om du kan fixa en kopia till kunden så tar jag originalkvittot. Det blir jättebra. Det blir perfekt. Ja. Är du bra annars? Nu, alltså det här är ett program som heter Vällingby Centrum bjuder. Och det går ut på att jag representerar Vällingby Centrum och bjuder kunderna på saker för att de ska bli glada. Känns det okej? Okay? Varsågod. Alltså, är det här dolda kameran? Det är inte dåliga kameran, den är ju helt tydlig som helst. Är det sant? Det är sant, ja. Jag har betalat. Vällingby Centrum bjuder. Ja, men gud! Visst är det härligt? Ja, det är synd att det är corona, kunde du fått en kram? Ja, men det, vi kan göra så här. Ja. Varsågod, nu ska man lägga lite papper under. Och där har du kvittot, varsågod. Toppen, tack så hemskt mycket. Så, tack. Hoppas du får en fortsatt jätte här idag. Ja, verkligen. Nu blev det ju... Det här är helt otroligt. Suverän! Alltså, suverän. Ja. Hej då! Hej då! Det var bra. Visste du om det? Nej. Det var galet. Blev det två fina klänningar? Ja. Ska du få en påse också, Mil? Trevlig helg. Ja, men tack. Verkligen detsamma. Vi ses i Västerås.